Det är dags för Arlanda här alltså. Så först chilla där en natt, sen är det upp tidigt. 08.50 går flyget till München. Så stay tuned. In my finger. Arrivat till Arlanda Hotel. Det ser snarare ut som ett jävla koncentrationsläger där inne. Sen imorgon smäller det. Tjena mannen. Flyger vi eller? Det är Bin Laden som är pilot idag. Tack. Okej, Milo. Kolla, vi har Sky Sport Germany framför oss. Har något att säga? Fucking dö. Hur länge har vi väntat då? Vi har stått här med snart 1,5 timme och det är fucking 31 grader här. Det är full fucking sol. Jag har gått i skuggan någon gång, men jag har stått här i en jävla 20 minuter, en halvtimme i sträck. Plus bussen är helt jävla försenad, så det är faktiskt, men... Så... Jag har ju sagt åt Henke att döda mig 15 gånger, men han har inte gjort det. Vi ska jampa om han är när han kommer. Egentligen. Eller, tänk på det där, baitbussen. Ja. Båda är baitbussen. Vänta här, för några kepsen. Ja. Först har vi Alfonso Davies där nere. Fram. Sen har vi Joshua Kimmich. Men det var ändå goaten. Det är ändå dubbel. Det är ändå dubbel. The outside white, the inside brown like Michael Jack. Du har en booster strawberry apricot här. Vad har du själv? Måltidsdryck. Måltidsdryck. Bevisa det. en liter, vad säger du? Flyv. Är det gott? Den är fin. Räcker det för 4 timmar? Ja, den räcker väl i en vecka. Jag ratear han med Birin om vad. Är det gott? Ja, så jävla kul. Okej, här, ge mig ett smaktest. 1-10.
Vad säger du? 5 vitamin Joel, helt gratis. Ja, jag skulle leta efter ställe att köpa dricka på. Och sen går jag runt hörnet, så kommer en bil och bara pullar upp och ge mig 3 stycken vitamin Joel. Och sen så säger jag och tänker och går dit, så tar han 2, så nu blir det 5 gratis vitamin Joel. Ja, det är ju fan... Det är fan galen tack. Musiala. Utifrån sig. Oj, oj, oj. Nej, det var Tell. Hej! Hej, Golas. Vad tror du den smakar? Hästkuk.